Hej, jag heter Anneli och jag jobbar på Nulink. Nulink, näringslivsutveckling i Linköping. Vi jobbar för att organisationer och företag ska ha ett gott samarbete med skolor och politiken i Linköping. Så vi ordnar olika seminarium, vi har nätverksträffar. Just nätverk är något som vi är väldigt bra på. Vi brukar säga att ett telefonnummer in, 33 66 00, så kan vi med vårt nätverk hjälpa dig med alla frågor som du har. Det kan vara nystartade företag, det kan vara man vill ha hjälp från skolklasser med uppgifter. Man är liten, har inte så mycket pengar att lägga. Då ser vi till att sammanföra dig med affärshögskola exempelvis där man kan utnyttja deras kunskap och deras entusiasm med sånt som du inte har tid och ork till. Och en skola kostar ju å andra sidan då inte någonting för dig som företagare.